Generositet en bortglömd handling? Kan man träna sig i att bli mer givmild? Och hur skulle det kunna gå till? Vad tycker du, Peach Enthusiast? Ja, absolut. Det skulle jag vilja påstå. Till exempel då genom... Jag har en egen... Genom mina teorier och min teknik så går jag ännu längre än så. Se att vi kan hitta även vägar som vi inte känner till. Vi kan hitta, som jag kallar det då, ouppdrampade stigar. Och det är med hjälp av mönster. Så jag har ett system som jag själv kallar för Walking the Pattern. Mm. Här tror jag vi måste ändå stoppa lite och bara tänka efter. Vad menar vi med måttfullhet och måtta? Och vems måtta talar vi om överhuvudtaget? Den som ger eller den som tar emot, eller ja, det finns ju många olika typer av måttor. En generositet som ena ledet kan ses som måttfull kan i andra ledet ses som helt totalt måttlös, skulle jag vilja säga. Mm, här så jag vill förtydliga lite grann, vad pratar vi om egentligen med måtta här? Mm, ja.